Som ni hör på namnet så är webchat ett webbaserat sätt att prata med varandra. Här är vi inne på Aftonbladets webchat-server. Lite grann om hur man gör, står på den sidan. Man brukar ju vilja presenteras med ett namn och här fyller jag i mitt eget för att vara väldigt originell. Så trycker jag här för att börja. Och här får jag upp en bild som Krille har lagt in. Och den här bilden kommer upp varje gång som Krille lägger in ett inlägg, som ni kommer att se här. Det kan vara lite onödigt när man har modem att folk gör så här, men det händer. Och här kan jag då, ska vi se om jag har kommit med här. Här ser jag att Peter har stigit in och ser mitt datornamn också. Jag kanske ska skriva någonting för att hälsa. Ska vi hitta på något originellt? Hur är vädret? Det var originellt. Ja, vi skickar iväg det. Och ser vad som händer. Där kom bilden upp. Och vi scrollar ner för att se hur det ser ut. Det jag har skrivit. Här kommer den här bilden upp hela tiden. Från Krille. Där ser man att Lena och Henrik också har kommit. Ja, jag skriver någonting till när jag ligger så här. Nu är det väl kanske inte så att det regnar mest här, men det regnade när jag skrev det. Och så skickar jag iväg det. Ska vi se om det händer någonting här. Jag kan trycka in knapp här. Där det står att jag får en uppdatering varje gång någonting nytt har hänt. Och här ser man att jag har här någon som har svarat slaskigt och blött. Ovanligt. Och där uppdateras sidan igen. Då ska vi se om det har hänt någonting. Här är det någon som har lagt in en länk till en hemsida. Från skeriaskellefteå.se. Ja, de är ute och åker. Då kan man klicka på den länken och det är väl en av fördelarna med det här webchat, att man kan lägga in länkar. Så ni har märkt så är det lite långa svarstider och det är väl nackdelen med det här då, att det tar lite lång tid. Men prova själv får ni se hur det fungerar.